Yay! Den är liksom blind. Den har en halsduk över den. Nu kommer den. Ska den hälsa på den lite kanske? Ja, alla hästarna är blinda. Titta vilka fint, ljuvligt, rundkulliga kullar. Liksom böljande landskap. Vilken häst får man klappa? Hästar är ganska läskiga för övrigt, tycker jag. Hej hej hästen. Hej hej. Kom. Ja, titta. Kom. Kan du se någonting genom den här halsduken? Ja. Ja, kom. Snäll häst. Hej. Ja. Nej, jag har ingen morot. Jag tänkte klappa dig bara. Oh, hej. Ja. Vilken fin häst. Nej, inte har någon morot, då kommer vi tillbaka. Okej. Hopp. Ja, jag får gå och hämta en morot då. Jag tycker egentligen inte om hästar, men den här hästen var snäll. Man fick klappa den. Förut en gång, vet ni hästar, förut en gång försökte jag klappa kor. Men det var jättesvårt, det var nästan ingen ko som ville bli klappad. Till sist, efter många om och men och stort tålamod, då lyckades jag hitta en ko. Ko 278 heter den. Och den fick man klappa. Den här gick ganska lätt, det var bara att gå fram och så vinkar man lite grann. Och så väntar man lite och så kommer hästen. Har du en morot? Nej. Jag har klappat en häst. Hej då hästarna. Kolla vad lång jag är. Nästan 7 meter. Men kolla vilket landskap. Så fint. Väldigt vackert. Daggvåta gräset. Blåa klockor. Sådana där. Vad de nu heter. Kommer det en häst? Kommer det en häst hit? Hej, jag gick hitåt. Får vi klappa den där hästen också? Klappa två hästar. Det är bättre än att klappa en häst. Hej.
Ja, men titta. Hej. Hej. Men jag har ingen morot. Jag tänkte klappa dig bara. Hej. Då får jag äta gräs istället. Jag tänkte det fanns någon morot. Det blev en liten klapp bara. Men jag är nöjd ändå. Hej då igen. Små blindhästar. De kanske kan se lite grann. Jag undrar om det är för att de blir de mindre nervösa när de har sådana där. Eller vad är det för syfte? Fyller ögonbinden för funktion? Jag har liksom sett hästar med skygglappar förut, men har nog inte sett hästar med ögonbindlar. Nu har de fortfarande och tittar genom sina ögonblick. Kanske. Ska vi se om båten är kvar. Eller har den slitit sig i forsen? Nej, där är båten. Ja. Oh. Och så hur kommer man ner här utan att komma för långt ner? Och en halstock som vanligt, det är jättebra. Jättebra. Fast det var otroligt försiktig här när man går på halastockar. Stövlar och halastockar är ju inte den bästa kombinationen. Det är en fjäder. Min handska blev blöt på något vis. Var det när jag stoppade den i vattnet kanske som den blev blöt? Är det möjligt? Nu är vi snart hemma igen. Vilken morgonutflykt. Man skulle haft med sig lite sån här varm oboj och lite smörgås här.